Okej. De här är ju väldigt komplicerade miljöer att jobba med ute i fält, men visste du att man kan göra sitt eget sjögräs av julklappsband? Och det här är en metod som många sjögräsforskare använder globalt idag. Man har en liten ruta med plastnät och så knyter man fast sitt gräs i den här. Och varför gör man det? Jo, så fort du placerar ut det här på havsbotten så lurar du alla fiskar och smådjur att det här är riktigt sjögräs. Och så kommer de att komma till din lilla artificiella sjögräsäng. Och på det här sättet kan forskarna standardisera hur långa skotten är, hur tätt de växer och hur stort bestånd du planterar ut. Så det här är ett jätteviktigt verktyg experimentellt för många sjögräsforskare. Det finns en mängd stora internationella publikationer gjort med just den här metoden.